vänta, man får störa. Man får... Här går det ganska fort kan jag säga i alla fall. Gunga lite, liten kille, det är Holmberg. Ja, ja, vi såg någon. Får sen så kommer nu. Det går fort i alla fall. Här är det. Här är Christer! Mycket bra! Bra mannen! Bra Christer! Bra Kasper! Jävla får du win! Dubbelt jävla! Bra det! Bra Dominik! Bra Sebastian! Grymt bra Sebastian! Jag kom från fel håll.